Ja, när Marie dog så var det två poliser som kom hem. Det har hänt henne väldigt olika. Hon har blivit mördad. Ska polisen lösa det 8 år gamla mordet på Marie? Den här gången vet man ovanligt mycket om mördaren. Det är väldigt ovanligt att en kvinna utför ett sånt här brott. Hur får egentligen polisen använda batongen? Tänk på att allt ska vara en rörelse, inte två separata slag, utan bam, bam. Vi är med på polisens träning. Och så om det första taximordet i svensk kriminalhistoria. Det här kommer nämligen att klaras upp, det här brottet. Trots att det inte borde ha klarats upp. Hjärtligt välkomna till veckans brott. Hur är läget, Leif? Jo, tack. Hur är det själv? Tack, det är bra. Ja, trevligt att du frågar. Ja, ja. Verkligen. Jo. Jag var lite osäker på om du skulle dyka upp idag, eftersom det är jakttider och allt. Ja, det behöver inte vara. Ja. Men jag kommer upp och svinna härifrån omgående sen. Ja, jag tänkte väl det. Just av det skälet. Du, det här är första sidan på Daily Mirror från igår. Det är brittiska polisen som går ut med en fantombild på en man som har setts i området då Madeleine McCann försvann i Portugal för 6 år sedan. Du ska få kommentera det här, men först en bakgrund. Det var under en semester i Portugal som då 3-åriga Madeleine McCann försvann spårlöst från det hotellrum där hon låg och sov tillsammans med sina yngre syskon. Hennes föräldrar hade tidigare på kvällen gått ner till en restaurang och lämnat kvar barnen på hotellrummet. En vän till paret har berättat att hon sett en man bära på ett litet barn, men några mer konkreta uppgifter har polisen aldrig haft. Inledningsvis blev föräldrarna misstänkta, men efter långa förhör avskrevs misstankarna under hösten 2007, och föräldrarna har i olika offentliga sammanhang ständigt hävdat sin oskuld. Den portugisiska polisutredningen lades ner efter 1 år. Sedan dess har utredningen skötts på sparlåga av den brittiska polisen, som nu till slut kanske fått ett genombrott. Fallet har fått stor uppmärksamhet och polisen har fått in uppgifter från i stort sett hela världen där man tycker sig ha sett Madeleine, som nu, om hon lever, är 10 år gammal. Mm. Ja, vad tror du, Leif, lever Madeleine? Nej, det tror jag inte. Du tror inte det? Nej, jag tror hon dog i ganska snar anknytning till försvinnandet. Mm. Det brukar de göra nämligen. Metropolitan Police går alltså ut med en fantombild på det här sättet. Vad tror du, vad är anledningen till att man nu går ut med det här? Ja, det vet faktiskt inte jag. Jag känner inte till bakgrunden närmare. Men det är med sådana här saker är på det viset nästan alltid att gärningsmannen eller gärningsmännen finns i offrets sociala och eller geografiska närhet. Mm. Men efter att Crime Watch, tv-programmet, visade det här igår, mm, så har de ju fått in en massa tips. Det är 2 personer som helt oberoende av varandra har lämnat samma namn. Ja, visst. Det, så är det alltid nämligen. Jag har varit med om det många gånger när jag höll på med efterlyst, att vi gick ut med sådana där efterlysningar då. Vi fick massor med tips, va? Om försvunna personer som hade setts i Haparanda samtidigt som man observerade dem i Skanör och sådär. Mm. Och det är klart att det massmediala intresset med tanke på offret då, det blir ju kopiöst, va? Gränslöst stort, va? Då kommer det tips från hela världen och sådär. Det visar sig... Erfarenhetsmässigt så ger de aldrig någonting. Mm. Ja. Är det till och med fel att gå ut med fantombilder? Jag vet faktiskt inte. I det här läget så tycker jag kanske inte det, för att alternativet är ju, det finns inga alternativ så att säga. Man griper efter de halmstrån som man har. Mm. Men jag skulle bli mycket förvånad om den här personen som man då tydligen har namngiven och då kan tänkas plocka in med hög sannolikhet, om det visar sig att han har någonting med det här att göra. Polisen talar ändå om en huvudmisstänkt, men du tror inte det alltså? Nej, det är polissvenska. Det är en arbetshypotes skulle jag vilja säga.
Ingen blir gladare än jag om de har rätt. Då, då har jag nämligen haft fel. Och det är väldigt lärorikt när man har fel. Jag säger det om statistiken också, att den är långt ifrån, den är långt ifrån absolut. Va? Det är ju inte tal om 100% eller 0. Va? Men den ligger väldigt högt i riktning mot det där jag sa. Gärningsmännen finns i offrets sociala och eller geografiska närhet. Mm. Du säger inte allt här, känns det som. Nej, det vill jag ju inte göra. Va? För att om jag då har fel, va? Trots att sannolikheten talar mot att jag har det, så är det naturligtvis förskräckligt att säga något sånt med tanke på det som har hänt. Va? Mm. Men om man tänker då till exempel på Madeleines föräldrar, så har ju polisen utrett dem. Ja, hur de nu har lyckats med det. Va? För att i inledningsskedet av den här utredningen så tar ju då den portugisiska polisen, de tar ju föräldrarnas beskrivning för given. Och i det läget har man fortfarande möjlighet att göra alla de här kontrollerna. Som man nu inte gör. Va? Så att det är nog mot bättre vetande då i sämsta fall, och i vart fall mot bättre vetande också i, ja, det är mot bättre vetande. Mm. Tror du att man kommer lösa det här fallet? Nej, tror jag inte. Då går vi vidare till kvällens ouppklarade fall. För 8 år sedan så mördades butiksbiträdet Marie Johansson i Göteborg. Och polisen väntar fortfarande på ett genombrott, och Maries föräldrar svävar fortfarande i ovisshet om vad som hände. Jo, Marie var ju en väldigt snäll flicka, var hon, och var omtänksam var hon. Hon var väldigt stressad, att hon brydde sig om hela sin familj och ville gärna ha familjen omkring sig. Jag tänker på Marie varje dag i alla fall och saknar henne. Det gör jag verkligen. Det är en stor förlust. Mm. Torsdagen den 13 oktober 2005 sker mordet på Marie Johansson. Hon jobbar som expedit. Vi vet att hon har varit i butiken vid 18-tiden. Vi vet även att en kvinna har varit där i samband med att hon ska stänga. Det finns många iakttagelser av henne. Och i samband med avslutet av dagen så inträffar mordet. Klockorna som vi hör här har ju också haft en betydelse i utredningen, där många hänger upp sina vittnesiakttagelser och tidpunkt på just att klockan slår 6 en mörk oktoberkväll. Marie anträffas vid 11-tiden på fredagen. Hennes arbetsgivare har försökt nå henne både på torsdagskvällen och försöker även nå henne på fredag förmiddag, men lyckas inte. Och beger sig då ner till butiken, stuvkällan, och anträffar henne då död, liggande i butiken på golvet. Ja, när Marie dog så var det 2 poliser kom hem och ringde på dörren. Så frågade hon om jag hade några döttrar. Ingen som hette Marie, sa hon. Jo, visst då. Det har hänt henne väldigt olika. Och det är ett fruktansvärt brott som har begått, sa hon. Hon har blivit mördad. Utefter de spår som är säkrade i samband med den tekniska undersökningen så har vi ett DNA från en kvinna. Det finns inget annat som tyder på att det skulle vara någon annan gärningsman, utan den vi letar efter är en kvinna. När det gäller en grön vante som anträffas inne i butiken så har vi den uppfattningen om att gärningsmannen har haft den vid brottstillfället. När det gäller skador så är det skärande och stickande våld. Och den är blodig. En av motivbilderna kan vara rånhypotesen. Men samtidigt så är det ju en fråga som man inte kan svara på. Utan att gå in på detaljer på brottsplatsen så är det ju ett övervåld som har skett. Det är ju väldigt ovanligt
att en kvinna utför ett sånt här brott. Vanligtvis kan man väl säga att det då skulle tyda på ett relationsärende av något slag, men det finns ingenting som tyder på det i detta fallet. För det måste ju vara någonting som har hänt. För jag tycker att hon kunde ju ha gått in och rånat eller bett på pengarna och tagit eller rafsat åt pengarna själv i kassan och bara gått därifrån. Men att det blir sån väldigt snabbt och förskräckligt förlopp, det är ju det som är så knepigt. När hon, gärningskvinnan, lämnar butiken så går hon ut genom entrén och korsar gånggatan här och går sedan i riktningen upp mot kyrkan. Hon går kyrkogatan först upp mot domkyrkan. Hon vänder tillbaka på samma sida och går sedan hela vägen ner mot Östra Hamngatan. Det finns en kamera på kyrkogatan som tillhör ett mindre hotell som ligger här. På den kameran har vi en bild på gärningskvinnan. Dock väldigt suddig och inte användbar för identifiering tyvärr. Men det ger oss klara indikationer på att vi ligger rätt när det gäller signalement. Det signalementet vi har gått ut med är en tecknad bild, en fantombild som stämmer väl överens med samtliga iakttagelser. Det är ett ögonfallande signalement där hon bland annat är iklädd ett par rosa byxor. Om man verkligen skulle få veta att det är en person som polisen har tagit för det här, så skulle man ju samtidigt tycka att det är lite chockartat. Så är det klart, ibland så tänker man ju det med att det kanske är lika bra att det är som det är och så är ingenting händer. För det blir nog mycket som rör sig upp. Men ändå vill man veta. Det vill man göra ändå. Så länge gärningskvinnan är vid liv så är våran förhoppning att hon fångas in i samband med annat brott eller av någon annan anledning blir topsad då och jämförs. Man kan inte göra någonting själv. Men man får hoppas att hon klarar upp detta. Men hon var ju väldigt svårt för det. Och det är inte lätt när det var så många timmar som det var mellan till de hittade henne. Vi brukar säga att de första två dygnen är ju de absolut väsentligaste. I det här fallet så är det här inget kallt fall på något sätt med tanke på att vi har de spåren vi har. Vi ser ju här under de åren som går att ny information kommer fram i samband med förhör. Folk tror att vi vet, men när vi väl pratar med dem så kommer det fram ytterligare som för oss framåt. Vår övertygelse är ju naturligtvis att vi ska klara upp det. Och förutsättningarna är ju goda. Marie hittades ju först dag efter. Polisen tappade 16 timmar. Vad är det som gör det så viktigt med de där första timmarna? Det är ju färskvara. Mordutredningar, spaningsmord är ju färskvara. Det är massa åtgärder där som man med fördel kan sätta in så fort som möjligt. Och det gäller allting från att säkra bevisning. Bevisning är ju mycket känslig för tidens tand. Va? Vittnen som har passerat åker till något annat ställe och får aldrig vetskap om det här. Går inte att nå. Teknisk bevisning kan förstöras för att det börjar regna och sådana där saker. Mm. Så att ju tidigare desto bättre. Men här är ju det som är bra med det här mordet, om jag nu får använda så märkligt uttryck med tanke på sammanhanget, är att det har skett inomhus och att man faktiskt har säkrat en hel del teknisk bevisning. Mm. Dessutom har man ju faktiskt fått tag i vittnen som i kraft av att den här gärningskvinnan ser så avvikande ut. Och jag är ganska säker på att det är rätt person. Alltså. Det är den som vi letar efter helt enkelt. Det här signalementet man har lämnat. Ja, precis. Vi ska komma till det. Va? Men, så jag tycker, jag delar ju utredarens uppfattning. Va? Det här är långt ifrån hopplöst. Det där med 48 timmar, det innehåller ju en viktig reservation. Va? Att man under de 48 timmarna säkrar bevisning, som i det här fallet bland annat DNA-bevisning, som senare oavsett tid kan leda till gärningsmannen. Det gör att fallet inte enkelt
dör. Va? Mm. Det här är fortfarande ett levande ärende. Vad säger dig då, på sättet som det här mordet begicks, vad säger det om gärningskvinnan? Ja, det, alltså, vad man talar om är ju enkelt uttryckt då en kvinnlig stolle. Va? Som uppträder avvikande och är klädd på ett avvikande sätt. Och så där. Och det är jag nog böjd att hålla med om. Va? Det finns mycket som tyder på det, men det är en sak som stör mig, och det är valet av tidpunkt. För att det här verkar vara ett rån då. Och någon har kommit in i butiken och tagit det som ligger i kassaapparaten. Och det sker alldeles före stängningsdags. Mm. Och det är ett rationellt beteende. Va? Och det är inte alldeles enkelt förenligt med den där beskrivningen av att det handlar om en kvinnlig stolle. Va? Det kan ju också tolkas som att en kvinnlig stolle med viss erfarenhet av kriminella verksamheter, som att exempelvis gå in i en affär och sticka handen i kassan och stoppa på sig pengarna och gå därifrån. Mm. Jag tror ju att det här våldet som har inträffat, rånmomentet, det kommer så av att offret upptäcker vad hon håller på med. Mm. Och ingriper för att avvärja det där. Om det är en psykiskt sjuk kvinna, då är ändå skaran att leta bland väldigt begränsad. Borde inte polisen då... Ja, det stör mig faktiskt. Nu ska vi veta att sådana där människor är ofta väldigt ensamma. Va? Och de har få i sin närhet, och det kan vara ett skäl. Det kan också vara så att hon kommer från en helt annan plats än Göteborg. Va? Hon har åkt dit, hon har hamnat där. Samtidigt är jag övertygad om att det måste finnas någon som har en bestämd aning om vem det är. För att det finns ju mycket som talar för att om hon nu är den som alla, och även jag då, tror, så borde hon ha sprungit på massor med vårdpersoner. Va? Mm. Och med dem är det ofta så att de hänger sig fast vid sin tystnadsplikt. Nu är det samtidigt på det viset att den kan brytas då vid så här pass grova brott. Va? Mm. Och man kan ju göra det anonymt naturligtvis. Va? Du tror att det kan finnas någon som vet mer? Alltså? Ja, jag tror att det kan vara folk som vet, eller i vart fall har bestämda misstankar om vem som har gjort det här. Kanske inte anhöriga just det här fallet. Va? Men kanske personer inom vården som har haft kontakt med en person som stämmer på gärningskvinnans signalement och beteende vid den här tidpunkten. Det är alltså en kvinna som är mördare. Mm. Hur ovanligt, får man fråga? Ja, det är mellan 5-10%. Men just att kvinnor, här finns det ju inte anledning att tro att det finns någon tidigare relation eller bekantskap mellan offer och gärningsman. Där är det utomordentligt ovanligt. För kvinnor som mördar, och det är mellan 5-10% per år, mm. de ger sig nästan alltid på någon närstående. Mm. Det kan vara maken, det kan vara barnen, det kan vara föräldrarna, var ytterst sällan någon annan. Sådana här som då skulle ge sig på, för de obekanta offer, de är mindre, ja, 1% på sin höjd alltså. Så vad krävs då för att lösa mordet på Marie? Ja, vi måste ju... Alltså det finns ju bevisning, så hittar man väl personen. Det här är en analogi till Linköpingsfallet, för då är det löst. Va? Personer som, om hon nu är den som alla tycks tro, som är psykiskt instabil och dessutom har gjort något sånt här, då finns det en betydande risk för att hon har tagit liv av sig. Får man bara tips om vem det kan vara, så finns det goda möjligheter att gå tillbaka och kolla om det är hon ändå. Va? Mm. Med hjälp av släktingar som finns i livet och med hjälp av annat. Det vore ju väldigt skönt att få det här avklarat. Så om du som tittar vet något, hört något, sett något, kontakta då oss. Du kan skriva till veckansbrott@svt.se. Och när det gäller mordet på Marie, så har ju polisen DNA från mördaren i form av blod, eftersom hon då skadade sig själv vid knivattacken. Och det här att gärningsmän gör sig själva illa i samband med knivanfall, det är faktiskt inte speciellt ovanligt. Mm. Och det mest uppmärksammade fallet är dubbelmordet i Linköping 2004. SOS 112 har inträffat. En knivskärning på Erik Dahlgrens Åsgatan. SOS 112. Det är någon som är skadad som ligger på vägen. Vi har två människor som ligger på gatan. En ung pojk som ser livlös ut och en flicka som är en dam som är svårt skadad. Jag tror det kan vara en till som ringer, men skicka ambulans som fan. Ja, det är gärningsmannen kvar där. Ja, Leif, nu får du visa här. Hur går det till då när gärningsmannen sticker sig själv?
Ja, eller hugger sig själv. Ja. Det händer också. Alltså det här är ju en vanlig morakniv med en så kallad parerstång. Va? Det vanliga skadan som uppkommer när man hugger någon är att man hugger mot något hårt i kroppen och så glider den här kniven då in i handen på dem. Och då brukar de skära sig här i handen och så hamnar det blod på kniven och så finns offrets blod på kniven och bättre än så kan man inte få det. Va? Man kan till och med råka sticka sig. Ja, där är ju sannolikheten att göra det mycket större för att där är ju inte samma parerstång som tar emot. Va? Nej. Och det där kan ju även uppkomma vid stickande våld så här. Va? Mm. Och då hamnar ju skärskadan där istället för där. Va? Mm. Men det finns mängder med sådana där fall. Och om jag då är gärningsman och hugger mig själv. Mm. Så börjar blöda. Ja, det börjar blöda. Nu är jag vänsterhänt då, får man säga. Och så har du den här kniven i handen. Ja, jag har den här också. Ja, ja just det. Och, så har och då du droppar det här. Ja, och så när du springer så och droppar så springer det. Jag. Ja, just det. Ja. Ja, jo. Och det här kan du utläsa något av, eller? Ja, det är klart. Nu är det så att vi ser en rörelse här, vad som är framåtriktad. Hur ser du det? Ja, det ser man ju här. Man har först det här när du börjar och så försvinner det ut så här. Ofta nog så ligger kniven kastad där. Okej. Okay. Och nu är du ganska nära det här bordet som du har sprungit förbi. Men det vanliga är att man hittar sånt där dropp på golvet, va? Ja. Och då brukar ju de här bloddropparna, för då har de haft högre fallhöjd, då blir de större och sådär. Så, storleken på dem och formen på dem, det här att de är runda, det tyder på att det droppar rakt ner. Va? Det är ett ganska ymnigt blodflöde, du har skurit rejält om man säger så. Men kan man också kan utläsa mängder av saker. Kan man se åt vilket håll jag har gått här också? Ja, det kan man göra om man tittar på de här avsatta där de har flutit ut. Att det är större droppar här och mindre då? Eller? Nej då, vi ska se om vi hittar något. Här ser du exempelvis riktningen på din hand här. Puff, puff, puff. Ja. Det ser ut som en svans här som ligger efter. Och så bort dit och så där ligger kniven. Och den är ju tacksam. Den blev blodig nu, va? Ja, jag kan visa en annan sån där. Antar att de skyfflar till med handen så här, va? Ja. Då kan du få den där konfigurationen, va? Ja. Exempelvis i samband med gärningsman redan skurit sig och kämpar emot. Och han skickar ut ett nytt sånt här hugg. Va? Och då får vi någonting helt annat, va? Det här är ju mer kontrollerad rörelse. Men vad är det polis? Hur viktigt är det för polisen att se det här? Ja, det ser de ju. Det är ju hundratals timmar i kurser om sånt här. Ja, men vilken roll spelar det att kunna avläsa? Det säger en förskräcklig massa om själva gärningen. Och ibland kan det till och med vara avgörande. Ja. Och där har kunskapen ökat enormt på senare år. Blodballistik, som man säger. Ja. Hur man tolkar såna här blodspår. Du är lite intresserad av just sånt där? Ja, jag är intresserad av det mesta som gäller brott, och speciellt såna här brott. Men ett tacksamt ställe sen och sen när man hittar... Det säljs inte att det är så här mycket, va? Ja. Men ett ställe som man automatiskt kollar, det är ju dörrhandtagen när de går ut, va? Mm. Och så. Och då tittar man även på andra sidan naturligtvis när de har gått in. Inget blod på det dörrantaget som leder ut. Mm. Och där letar man alltid och då säger någonting om tidssekvens. De var inte blodiga när de kom in redan. Och hittar man blod ifrån gärningsmannen, då har man kommit rätt långt i utredningen. Ja, speciellt om det på samma kniv finns blod från offret. Mm. Det är så nära ett konklusivt DNA som man kan komma. Det binder gärningsmannen till offret och till gärningen. Mm. Ja, det är väldigt tacksamt. Ja. Det här var inte äkta blod. Nej, men det sitter rätt bra. Ja, bättre än äkta blod. Ja. Du, vi går vidare. Igår så åtalades en polis som åklagaren menade gick alldeles för långt då hon ingrep mot en berusad man i Stockholm i somras. Den här händelsen filmades av en privatperson och det väckte väldigt stor uppmärksamhet när Dagens Nyheter publicerade den här. Lägg ner!
Ja, den här polisen är nu alltså åtalad misstänkt för misshandel alternativt tjänstefel. Vad tänker du när du ser det här? Ja, hon har en mer än 50% chans att bli frikänd enligt statistiken. Mm. Det är det ena. Sen har hon en väldigt bra försvarare, det är det andra. Så att vi ska nog inte man är ju oskyldig till det som man är dömd. Ja. Frågan är om det här är ett ingripande som är förenligt med hennes tjänst. Och polisens våldsanvändning, den regleras då i 10 § i polislagen. Mm. Det finns en mängd situationer, flertal situationer där polisen har rätt att använda våld. Den som är vanligast i sådana här sammanhang, både absolut om man ser till mängden våldsanvändning och när man ser till sådana här fall, det är samma med olika gripanden. Mm. Att det uppstår en konfrontation. Den här personen som ska gripa sätter sig till motvärn och sen så smäller det. Vad tycker du då om precis det här exemplet? Ja, det är det där man sitter på läktaren och kommenterar. Jag skulle bra gärna vilja veta vad som har hänt innan. Alltså. Och hon är ju ensam, hon har visst hunden. Men det är inte mig hon ska ge sig på med käpp och gammal farbror med käpp. Utan det är en person som kan utgöra ett hot mot henne. Mm. Sen att det går överstyr, det är riktigt. Men där lämnar man ju, om det nu går överstyr så lämnar man ju utrymme då för en viss varsamhet mot den som har gått överstyr med hänsyn taget till situationen, så att säga. Många som har sett det här har ändå blivit väldigt upprörda, ja, men du sitter förstå, där och är väldigt lugn när du ser det. Nej, jag tänkte som du, att jag har sett mer lyckade ingripanden. Och hade hon bara haft någon kollega med sig så hade det inte sett ut på det här viset. Mm. Nu filmades det här. Hur vanligt är det då att det går till så här? Att det är så här våldsamt? Det blir vanligare och vanligare att det filmas. Det är det första. Det beror på att alla numera går omkring med en kamera på sig. Ja. De här mobilerna. Och det ska vi vara väldigt tacksamma för. Det är till gagn för rättvisa. Ja, hur vanligt är det att det går till så här? Det är inte allt för vanligt, vill jag påstå. De flesta ingripanden som då involverar en viss våldsanvändning, de är betydligt lugnare än det här. Och det är inte ofta heller att poliser döms för att de har använt för mycket våld i tjänsten? Nej, det är mycket ovanligt. Det händer några gånger per år. Va? Mm. Inte mer. Och om vi tittar på åtal generellt så är det ju så att åklagarna vinner nästan alltid sina åtal. De vinner 8 åtal av 10, men när det kommer till såna här åtal mot poliser så vinner de mindre än 5 av 10. Mm. Ja, vi får se hur det går då. Ja, det får vi göra. Men du, det är alltså polislagen, paragraf 10, som reglerar hur polisen får använda batong. Den är inte så detaljerad. Det är mycket upp till den enskilde polisens omdöme faktiskt. Ja, och det här gör ju faktiskt att utbildningen blir extra viktig då. Och vi besökte en batonglektion på Polishögskolan i Stockholm. Batong, det är framförallt ett psykologiskt vapen. Det är inte särskilt effektivt, men om man exponerar batongen så slipper man i många fall att använda den. Just den här batongkursen som du kommer med på nu, det är ju dels en praktisk kurs som handlar om teknik. Hur man slår och hur man förenar sig själv och så vidare. Och den andra delen är att det är juridik kring det här också. Det är inte bara att ta den här och liksom ge sig ut på stan, utan det är omgärdat av ett regelverk då. Så allt det här måste bli en symbios helt enkelt. Var får man slå på kroppen? När vi lånar de här. Okay. Ja. Men det här arbetar mest med PL10 och då pratar vi om stora muskelgrupper. Och det är egentligen övre delen av armen och sen övre delen av benet och låret. Om du attackerar mig med, ja, vad vet jag, ska du ta kniven till exempel. Det är ett superfarligt läge för mig, vare sig jag är polis liksom, eller privatperson. Ja, men då finns det egentligen inga begränsningar. Då kan jag försvara mig med en rostig såg om det vore så. Eller kanske drämma till det i huvudet om det är det som krävs. Polis, backa! Backa! Det är gärningsmannen eller den som attackerar, den som sätter nivån. Backa! Jag brukar säga till mina studenter, man ska ju alltid jobba som att man hade en kamera här liksom, som bevakar allt som jag gör. För att om jag behöver ändra liksom mitt arbetssätt eller min metod bara för att jag är iakttagen eller filmad, då är det någonting som är grundläggande fel. Ja, tänk på att allt ska vara en rörelse, inte två separata slag, utan bam, bam, och sen att du garar liksom ansiktet. Ja.
Har du då använt batong någon gång som polis? Det som började som ett inbrott i en lägenhet övergick senare till ett rån därför målsägaren var hemma och så vidare. Den här personen har ju setts med en pistol och så vidare då. Och han vägrar att ta fram händerna så han har händerna på ryggen. Lite svårt för mig att avgöra här nu, då har vi en pistol eller inte. Men jag tänker inte ge honom en möjlighet att visa det då. Så att han efterföljer liksom inte mina uppmaningar så då slår jag honom på benet helt enkelt. Och då viker han ner sig då. Så. Han faller ihop då? Ja, mer handlar det om den här psykologiska aspekten. Det kanske inte gjorde så fruktansvärt ont, men liksom, risken här kommer tillslag, gör så att han viker ner sig, vi sätter handfängsel och så var det klart. Nu jäklar ska vi igen. Kör vi igen. Kom igen. Batongen har sett lite olika ut genom tiderna, men den här har man slutat med. Inte slutat med helt, alltså, den finns fortfarande inom organisationen då. Men vi utbildar inte specifikt på den här längre, men det finns i polisbilar och i samband med SPT, fotbollsmatcher och så vidare. De här modellerna vi haft sedan millennieskiftet ungefär, de är lite längre än standardbatongen då, eller den gamla batongen som ni ser. Den här kommer i 21 och 26 tum då, det är de som är godkända. Batongens konstruktion och utformning, det är kanske 10%. 90% ligger hos användaren. Hur man använder den, vilken teknik, vid vilka tillfällen och så vidare. I grund och botten, det här är en stålpinne liksom, och den ska man slå med. Det är vad det handlar om. Polispacka! Samlas hit upp. Ja, vad fan vill ni? Ja! Bra. Hur hårt slår ni med batongen då? Ja, ska man slå med den så slår man med för att få effekt. Så då slår man så hårt man kan. Vi kan inte komma med tomma hot, det skulle genomskådas direkt. Det finns ju andra exempel på att poliser har använt batongen, slagit gång på gång på någon och använt för mycket våld. Vad tänker du om det? Jag kan säga så här, det absolut viktigaste för polisverksamheten är att vi har liksom allmänhetens förtroende. Det är numret, det är överordnat allt annat. Annars kan man inte liksom bedriva ett effektivt polisjobb överhuvudtaget. Alltså vi vill inte skapa poliser som är helt handlingsoförmögna. Det skulle ingen tjäna på, varken samhället eller polisen själv. Då skulle man vara utbränd efter ett år i det här yrket. Är det rätt, då ska vi använda våld. Det är min definitiva åsikt. Så, nu! Riktigt bra! Yes! Jaha. Vad har vi här nu då? Ja, i vår blodiga butik. Ja. Här har vi då olika typer av polisiära tillhyggen. Det här är ju den äldsta då, sabeln. Ja. Och den fanns ju med kan man säga från polisorganisationens början. På 1850-talet. Vi ska samtidigt vara medvetna om att även olika varianter på batonger har en lång historia. På den tiden var ju polisen lokala myndigheter. Ja. Man gjorde ett val mellan sabel eller batong. Och det var på många ställen så hade man batong. Får man känna här på den? Ja, just det. Den är inte jättetung då? Nej, jag har en sån här faktiskt. Jag fick en när jag gick i pension. Den försvann ur hanteringen på 1960-talet i början där. Ja. Men fram till dess så har man dem i Stockholm och på de flesta andra ställen i landet. Och det här är ju ett aktningsvärt vapen. Det är ingen konst att döda en person med en sån här. Nej. Och det hände ju en del tråkigheter också. Ofta slog man med flata sidan just för att undvika onödig skada. Ibland så sopar man till och med baksidan så här. Mm. Men ibland så blev det då ett huggande och skärande våld så. Och då hände det vid några tillfällen att det blev tråkigt. Dock ingen som dog, men folk som blev väldigt illa skadade. Så då ersätter man den med den här, det får ja, man väl ändå säga. Ja, då tyckte man att det här är en antikvitet. Dessutom ganska olustig sådan. Och ja. Då gick man över till den här istället. Det här är väl ändå den klassiska batongen? Ja, det är en gummibatong. Ja. Problemet är med den är att du måste slå väldigt, väldigt hårt för att det ska funka. Va? Vet du, jag tror vi har lite bilder på hur det såg ut då på 60-talet i samband med demonstrationer. För det känner man ju igen att man har sett polisen. Ja. Den här har man ju långt fram i tiden. Va? Mm. Men som sagt, det var en brist med att du måste klappa till nog så in i bänken för att du ska bita. Och slå i huvudet ska du inte göra, för då kan man mycket väl dö den som får slaget. Va? Ja. Att du spräcker skallen på. Ja, så då bytte man till det här då? Ja, det gick man över till de här istället. Skulle du säga att det är positiv produktutveckling det här? Ja, kanske. De är lite längre och nu ser man på ut den här. Nu har jag ju gått på kurs och jag vet, du bara slår nu, Leif. Slå ut det bara.
Yes. Ja, jag är inte med här riktigt. Det här måste vara den näst äldsta. Den andra löser man nämligen ut med man trycker där. Ja. Men då har man den här istället, en expanderbatong i stål. Och det vore ju konstigt annat, men det är helt korrekt som man säger. Man försöker slå på bärande muskler och sådär som överarmen, så hänger överarmen, benet så viker de och så vidare. Man, däremot undviker man att slå med huvudet eller ansiktet, för då blir det tråkigt. Ja. Har du då? Har du använt batong? Aldrig någonsin faktiskt. Har du inte? Nej. Ibland har jag känt lust att skjuta folk, men det har jag lyckligtvis undgått. Men är de effektiva, snabba tånger? Ja, det tror jag väl. De är mer effektiva än den där i varje fall. Ja. Det skiljer ju längd som du ser. Och sen behöver du inte damma till då så hårt som du fick göra. Men där du får större verkan så att säga. Mm. Sett till slagets styrka. Du, Leif, du var ju på bokmässan i Göteborg för några veckor sedan. Och där fick Leif anledning att fundera kring ett av de mest uppmärksammade brotten nu i höst. Styckmordet på en 65-årig man från Göteborg. Och det hela började med att några amatördykare hittade ett paket på havsbottnen utanför Strömstad. Ja, jag befinner mig i Göteborg och 20 mil norr om Göteborg så ligger Saltö. Längst upp mot norska gränsen vid Koster i den bohuslänska skärgården. Och den 7 september så hittade man där det styckade liket kastat i vattnet. Det styckade liket efter en 64-årig man. Det var här vid Vattenholmen, ett populärt område för fritidsdykare, som kroppsdelarna påträffades. Bottendjupet vid fyndplatsen är omkring 14 meter och den preliminära undersökningen visade att kroppsdelarna legat här minst en månad. Polisen inleder en brottsutredning. Lyckas inom loppet av någon vecka så identifierar man den här personen av det enkla skälet att han finns i polisens dagningsregister. Anledningen till det är att han 2006 har dömts till 10 års fängelse för att han har mördat sin hustru. Här, mitt på öppen gata i centrala Göteborg, ett brutalt mord. Vittnen hörde tumult och såg en man släpa ut en kvinna ur en bil. Han sköt henne då när han släpade ut henne ur bilen och så sköt hon. Eller sköt han. Och sen så hade han vänt på geväret och sköt sig själv. Och då störtade han ju till marken naturligtvis, så sakteliga segnade ner då. Men han tycks ha överlevt. Mannen som bodde i Göteborg frigavs från fängelset i mars i år. Och den 26 juni anmäldes han saknad av anhöriga. Polisen har gjort en teknisk undersökning av mannens hem, men det är oklart om det har lett vidare i utredningen. Ingen person är ännu gripen för mordet. Och det är ungefär där som man står idag. Det finns mycket som talar för att mordet på honom har någonting att göra med hans tidigare kriminalitet, mordet på hans hustru eller möjligtvis någonting som har utlösts under de här 7 åren som han sitter på anstalt. Själv skulle jag inte bli förvånad om det är flera inblandade än en. Normalt när man dumpar en kropp på det här viset så brukar man välja ett ställe som man är förtrogen med. Det är inte omöjligt att den eller de personer som har gjort det här har någon form av anknytning till Saltö. Ja, Leif, det var här utanför Saltö man hittade kroppen då. Ligger uppe i norra Bohuslän. Hur tog... Med kost. Hur hamnade den där? Ja, den har ju, jag tror ju brottsplatsen i Göteborg, det är sannolika. Jag har inte tittat på ärendet på det viset. Va? Det är sannolika ju att han har blivit mördad hemma i sin bostad. Och antingen tagen därifrån och styckat på något annat ställe då, som gärningsmännen har tillgång till. Mm. Och sedan har man, jag tror man har väntat en tid. Jag kan tänka mig att kroppen, alternativt kroppsdelarna, har legat i en frys en tid innan man dumpar den uppe på Saltö.
Det är 17 mil från Göteborg till Salta. Ja, precis. Ja, just det. Har man transporterat då en stycke? Ja, det är ganska säkert att man har gjort. Det finns ingenting som tyder på att det skulle ha skett där ute på Salta. Inte vad jag känner till i vart fall. Polisen vet ju inte var brottsplatsen är. Nej, det är möjligt att man inte vet. Men statistik är inte fel. Så den vanliga brottsplatsen är hemma. Ja. Hos den som det handlar om. Eller hos gärningsmannen som det handlar om. Och det sker i och med att spåren efter den här personen upphör. Så har det skett i omedelbar anslutning till det. Och jag tycker att de där delarna som man hittar ute vid Salta. Med tanke på var de har hamnat. Det finns ju en hel del skaldjur och makrill i de där vattnen. Så är de i bättre skick än vad de borde vara. Om de hade legat där sedan försvinnandet. För det är en period på flera månader. Mm. Så något får mig att tro. Och det är inte heller ovanligt att man har förvarat dem först innan man så att säga bestämt sig för hur man ska dumpa dem. Så man var inte här mitt i sommaren när det var fullt med sommargäster då? Nej, jag tror att de har dumpats i ganska nära anknytning till att de hittas. Någon eller kanske ett par eller tre veckor innan de dumpas i vattnet. Det är ändå konstigt att det dumpas på en 14 meters djup. Bara lite längre ut så är det ju 100-200 meter. Men det är inte alls så konstigt. Det kan ju vara säkert som man har tippat i honom från land. För att man saknar båt eller att man inte är förtrogen med hur det ser ut här ute. Men det är ju sant som du säger. Här ute går ju djuprännan. Mm. Jag vet ganska mycket om det här området för jag var där på sommaren när jag var grabb och jag ägnade mig huvudsakligen åt att fiska då i de här kroken. Så om man verkligen känner till vattnet här så... Ja, då vet ju det att kom du ut i djuprännan så fanns det inte någon rev som räckte ner till botten i varje fall. Utan du höll det ju närmare land. Varför styckas kroppen? Ja, det är för att fördöja upptäckten. Man vill vinna tid. I förhållande till polisen, man vet att när polisen blir klar över det här så kommer man omedelbart att intressera sig för den. Och anledningen är enkelt den att man har en tidigare relation till offret. Mm. Så att det är där man kommer att hitta den här eller de här gärningsmännen. Kommer man lösa det här? Ja, det borde man faktiskt göra. Alltså, här, det är ett spaningsmord förvisso, men här brukar uppklaringen ligga över 50%. Göteborgarna är dessutom bra på sånt här. De har klarat upp flera styckmord. Mm. När du är ute och träffar folk, som på bokmässan nu senast, vilken är den vanligaste frågan du får då? Ja, det handlar ju om mina böcker, men naturligtvis. Va? Vet du vilken den vanligaste frågan är som jag får? Nej, vad är det? Hur är han, GV, egentligen? Ja. Jag skulle säga att det är en ganska hopplös typ, men att jag lyckas hålla honom under rimlig kontroll så länge han är i studion. Ja, ungefär så. Han, så fort han lämnar den så är han ungefär så förvirrad som han faktiskt är. Ja. Det är just så, säger han inte. Du är väl som du är på tv ungefär? Ja, det är jag faktiskt. Mm. Jag är för gammal för att hålla på med skådespeleri. Och det här för oss osökt in på Fråga Leif. Vi har en fråga här ifrån Ingrid som skriver: jag har hört att modern kriminalteknik till viss del bygger på böckerna om Sherlock Holmes. Stämmer det? Ja, det är nog snarare tvärtom. Alltså, bokens författare Conan Doyle, han var läkare. Och var våldsamt intresserad. Han är samtida med uppkomsten av den moderna kriminaltekniken. Och han är våldsamt intresserad av just den här vetenskapliga brottsutredande verksamheten, kriminalteknik och vetenskapliga detektiver som drar sina gamla slutsatser och så vidare. Så att det är väl han snarare som är inspirerad utav dem än tvärtom. Men han är ju den som på det tidigast och på det mest framträdande sättet har gestaltat den här typen av polisiär utredningsverksamhet. Mm. Som kriminalteknikens fader brukar man faktiskt nämna en fransman som heter Bertillon. Han är samtida med Conan Doyle. Ja. Men du är lite inspirerad av Sherlock Holmes? Ja, kanske? Det är klart. Jag är svårt förtjust i hans sätt att tänka. Va? Mm. Och på den tiden jag hade kurser för polisen i hur man utreder spaningsmord så hette kursen just Den vetenskapliga detektiven. Och den var då, kursprogrammet var illustrerat med ett förstoringsglas och sådär.
Jo, det är klart man måste tänka på det där viset. Jag har en fråga här som lyder så här. Får en civilperson ingripa mot en polis som uppenbarligen begår tjänstefel? Till exempel slår omotiverat mycket med batongen. Det undrar GV-fantasterna. Ja, det finns inget hinder mot att göra det. Det är det här en varsingripande som, och det kan i princip riktas mot en polis. Ja. Så att, det är inte uteslutet. Men då ska man nog ha bra på fötter med tanke på det som kommer hända sen. Ja, vad händer då? Ja, det kan ju bli tråkigheter i flera meningar. Antar att det är ett befogat ingripande så att man då försvårar det. Sen kan det ju också vara så att han gjorde som han hade rätt till, han eller hon. Mm. Så att, men jag har faktiskt sett, det är inte vanligt att poliser ingriper mot kollegor som håller på att gå överstyr. Att de helt enkelt tar dem åt sidan för att de är alltför taggade. Och jag har ju faktiskt sett också i samband med såna här större konfrontationer hur den här som är på gärningsmannens sida då har lyckats tala konstapeln i fråga till rätta och sådär. Mm. Ren våldsanvändning sådär, det är mer ovanligt. Men det är som sagt inte juridiskt uteslutet. Ser man. Vilket är bästa beviset i en brottsutredning? Spår som finns på platsen eller ett vittne som har sett brottet? Undrar Helen. Ja, jag är inte så svag för vittnen, vet du. De kan ha sett en förskräcklig massa saker, men på motsvarande sätt är jag svag i teknisk bevisning. Och med tanke på vad vi visade för en stund sedan om de här blodspåren i samband med Sybjörnsmordet så förstår du säkert varför. Mm. De kan ju vara direkt bindande, va? Ibland när jag är på det humöret och träffar någon sån där som är misstänkt och som då kan vara lite svårpratat. Det har faktiskt hänt vid ett par tillfällen att jag då har sagt att med tanke på den tekniska bevisningen så sitter vi egentligen här i onödan. Eller kanske mer av artighet, men det vore ju ändå roligt att höra vad du tror om den och så vidare. Och hur förklarar den? Så att man börjar alltså på en väldigt hög nivå i förhöret. Är det vittnen är det lite knepigare naturligtvis. Så teknisk bevisning, det kan räcka till och med? Ja, det är klart. Vi har fri bevisprövning här i landet. Mm. Och vittnesbevisning är fortfarande långt vanligare än teknisk bevisning, det ska du veta. Men den senare rör sig framåt med stormsteg. Va? Speciellt när det gäller våldsbrott. Där situationen är sådan att gärningsman och offer ofta lämnar teknisk bevisning på brottsplats. Mm. Vi hinner med en fråga också från Anders Eriksson. Han skriver så här. Hej, de blågrå polisbussarna som syntes i reportaget om Barack Obamas besök i Stockholm förra veckan. Vad används de till? Jag har hört att det är mobila arrester. Stämmer det? Ja, det är huvudsakligen så transporterar man ju polispersonal i dem. Men de har ju en stor kapacitet både när det gäller utrymme och ta sig fram. Mm. Vi har en bild här på dem. Ja, det är de här. De ser ju närmast militär ut. De rymmer mycket folk. Och det är riktigt, det finns ju en liten avdelning där längst bak där man kan ha som ambulerande finka. Men vanligtvis används de för att transportera polispersonal. Sen har ju de utrustade på olika sätt så att de ska stå emot inte bara kastade stenar utan även avlossade skott och sådär. Han Anders Eriksson, han har en följdfråga också. Han undrar varför de inte målade i polisens vanliga blå färger. Ja, de är lite sådär terränggrå. Det får du väl fråga grabbarna om på inköpsavdelningen. Många av dem har en sån där lite svaghet för det militära. De ser nästan ut som de tillhör en sån där landstigningskompani i samband med ett krig. Men de är ju praktiska med tanke på uppdraget. Det finns ett hundratal i hela landet. Mm. Om du där hemma också har en fråga till professorn här, skicka då den till oss. Adressen hittar du på vår hemsida. Och nu är det dags för kvällens historiska fall. Och vi ska titta på en polisutredning som kommer att handla om både tur och skicklighet. Dagens historiska fall, det är snart 90 år gammalt. Och det handlar om det första taximordet i svensk kriminalhistoria. Det
utspelas under natten till den 24 september 1925. På dagen där, den 24 september vid tvåtiden, hittar man en man, en taxichaufför som det visar sig, som heter Carl-Hugo Svensson. Han har varit försvunnen sedan ett halvt dygn. Han ligger död där på den här grusvägen. Han är skjuten med 2 skott i nacken. Något senare under dagen så kommer man att hitta hans taxibil. Ungefär 15 kilometer därifrån där. Den har mer eller mindre hamnat i diket. Och det här inleder ju då, blir inledningen på en mycket omfattande polisundersökning. Och man börjar leta gärningsmän, men man har egentligen ingenting att gå på. Det här kommer nämligen att klaras upp, det här brottet. Trots att det inte borde ha klarats upp. Och det beror på en kombination av någonting som man vill påstå som stor tur. Och ett för tiden, det är 1925, med mycket gediget kriminaltekniskt arbete. Om vi tar den där första biten, som möjligtvis, om det här hade hänt idag, inte skulle ha tagits på allvar utav polisen, utan avfärdats, som ju ofta sker. Någon vecka efter det här mordet, som det alltså skrivs mycket om, så hör en uppgiftslämnare av sig till polisen, och han har en idé om vad det här handlar om. Och han är alltså ingen vittne i en vanlig mening, utan han är väl en sån där som man idag skulle stoppat in i pärmen för toktips. Han heter Brunbäck och jobbar som garderobiär på ett café nere i city. Och då erinrar han sig plötsligt 2 mystiska gäster som han har haft på det här kaféet. 2 stycken finnar, Drygg och Jönsson. Och så har de berättat om att deras ekonomiska situation är lite ansträngd just då, men detta kommer att ändra sig någon gång mellan den 23 och 24 september. Och det är det som har fått poletten hos vår uppgiftslämnare att trilla ner. Hans uppgifter kollar man ju då, vilket jag har svårt att tro att man hade gjort idag faktiskt. Och ganska snart så hittar man den här Drygg, som ju då visar sig inte heta Drygg utan något helt annat och mera finns namn, och är en ganska notorisk ficktjuv. Så polisen inleder spaningar på Dryggs kompanjon, och det visar sig att han heter Pucka. Bruno Pucka. Och honom hittar man efter ytterligare någon vecka i Göteborg, där han grips. Och han har naturligtvis inga kunskaper om något rånmord ute i Nacka en halv månad tidigare. Men det skrivs ju om gripandet av honom också. Då dyker ett vittne upp, en person som berättar att han har minsann köpt en pistol utav Pucka. Den här pistolen tar man sen till kriminalteknisk undersökning. Och de här 2 kulorna som man då har hittat i huvudet på mordoffret, de är svårt deformerade. Det är den ena biten. Det andra är de 2 hylsor som man hittar i taxibilen. Vilket då indikerar att det handlar om en pistol naturligtvis, i och med att den kastar ut hylsan när man har fyrat av den. Till skillnad från en revolver där hylsan blir sittande kvar i trummagasinet. Och man lyckas faktiskt koppla de här kulorna och hylsorna till det vapen som Pucka har sålt till den här mannen som han har träffat. Och detta räcker då som underlag för ett åtal. Och rättegången inleds senare på hösten, och det slutar med att man dömer Pucka till livstidsfängelse. Vilket är standardstraff i den här tiden. Pucka kommer att sitta på Långholmen i 13 år innan han blir benådad 1938. Och då är det dags för nästa akt i den här historien. Det visar sig nämligen att den här historien om det första taximordet kommer att få ett intressant efterspel. Och det ska vi återkomma till. Nu blir man ju nyfiken. Vad då för intressant efterspel? Pucka skriver en bok om sin tid på Långholmen.
fängelset? Ja, just det. Han sitter där. Bokens titel är Gröna ön. Jaha, se. Utkommen på Bonniers förlag. De är även min förläggare, så att de har varit länge just den här genren. Ja. Ja, det är en dokumentär om hans tid i fängelset. Och den där kommer jag att få på grund av omständigheter i samband med utgivningen av boken, så kommer den att få leda till en politisk debatt. Och det är den vi ska återkomma till. Och vad den handlar om tänkte vi inte gå in på, för det är en så kallad cliffhanger, du vet. Man ska ha någonting att se fram emot. Som tittarna får vänta på några veckor. Okay. Ja, det låter bra det. Men du, det här handlade ändå väldigt mycket om tur och skicklighet. Om man tittar på mordutredningar, hur mycket tur är det och hur mycket skicklighet är det generellt? Ja, det var någon sån amerikansk golfproffs. Han fick frågan om det inte var så att han hade en väldig massa tur också. Då säger han ungefär så här, att det är lustigt att du säger det sen. För att själv har jag märkt att ju mer jag tränar och spelar, desto mer tur har jag, va? Ja. Det är naturligtvis så att det är en samverkan där mellan tur och skicklighet. Och rutinerade mordutredare, de har nog mer tur än vad andra har. Eller också är det bara så enkelt så att de förmår att se när de har haft tur. Va? Ja. Och Puck är ett bra exempel på det faktiskt. För att allt annat lika så borde det inte ha klarats upp i den tiden. Idag hade det säkert blivit uppklarat beroende på att Pucken fanns i straffregistret. Där hade man också haft hans DNA och sådär. Mm. Så en polis kan träna upp sin tur kanske till och med? Ja, eller åtminstone upptäcka när han har haft det. Ja. Ja, det är inte fel, vet du. Nej. Ibland ska man ha lite flyt för att bitarna ska hamna på plats. Du, när vi är tillbaka nästa vecka så ska det handla om det ouppklarade mordet på 15-åriga Erdogan i Malmö på nyårsnatten för snart 2 år sedan. Skytten har alltså stått med mycket stor trolighet här inne och skjutit utåt. Erdogan träffas av 5 skott. Det är ju en avrättning då. Och det här är Erdogans rum. Du går in här varje dag? Ja. Vad tänker du då när du går in här? Jag gråter och gråter. Och så en sak till innan vi slutar. Vid den här tiden på året då mörkret faller så ökar bostadsinbrotten. Den här veckan räknar polisen med att 300-400 bostäder kommer få påhälsning av inbrottstjuvar. Och om du är en av dem som drabbas just den här veckan så vill vi väldigt gärna komma i kontakt med dig. Skriv då till oss till veckansbrott@svt.se så ska vi titta närmare på hur polisen arbetar för att lösa just bostadsbrott. Vi ses om en vecka. Hej då. Har du fått inbrott och gå? Fattigdomen ökar i världens rikaste land. American Winter i veckans docs. Strax här i 1:an.